Hind med Kid. Skulpturen Hind med Kid finns i Brageparken i Handen. Den kom till 1963 och är gjord av Arvid Knöppel. En liten rådjurskalv försöker dia sin mamma, men hinden tycks vädra fara och har svårt att stå still. Hon böjer på benen och vrider på huvudet. Kanske lyssnar hon på något. Ett ljud i en buske. Kanske ett rovdjur som är på väg. Konstnären Arvid Knöppels specialitet var att skildra just djur. För att öva sig tillbringade han långa stunder med att rita av djur på Skansen. Senare flyttade han till en gård i Värmland där han inrättade ett reservat för nordiska djur. Skulpturen visar på ett fint samspel mellan två djur. Offentlig konst får man gärna ta på, så varför inte gå fram och ge både mor och barn en lugnande klapp?